Boah. Är det något speciellt eller? Vad fan? Är du inte rädd? Nej, det skulle jag inte säga att jag var. Vadå, tillhör du inte den här gruppen ungdomar som kampar här i skogen? Jo, men det är sant. Jag, precis. Jag har inte varit där borta nu på några timmar bara. Jag tog en liten runda i skogen här själv. Det förklarar saken. Du har alltså inte fått infon. Infon? Ja, alltså, medan du har varit borta så har de andra hittat ledtrådar om andra grupper som har försvunnit i den här skogen. Och börjat höra en massa mystiska ljud. Okej. Okay. Ja, sen har de försvunnit en efter en. Och när man har hittat dem sen så har de varit brutalt mördade med kniv. En sån här. Jaha! Så du är alltså mördaren i den här storyn då? Yes. Ja, som sagt, alltså jag har inte hängt med de senaste timmarna så att jag visste ju inte att jag skulle vara rädd för dig. Alltså, ja, det är ingen fara. Det är sånt som händer liksom. Men du borde faktiskt vara rädd för mig. Väldigt rädd för mig. Ja, det förstår jag verkligen. Men du, vad är du för någonting? Bortsprungen från mentalsjukhus, eller? Demon! Mutant! Se, det här hade du också vetat om du bara hade stannat kvar. Ja, i alla fall, jag är ett vetenskapligt experiment som gick åt helvete. Ja, så, som Frankensteins monster då, alltså? Nej. Ja, jo, lite grann. Fast ondare. Mycket ondare, liksom. Right. Så hur långt är vi in i storyn nu? Ska vi se här. Den blonda tjejen med videokamera, hon är ju död sedan länge. Såklart. Ska vi se här. Det hånglande paret tog jag för 3/4 sen, typ. Den enda svarta killen i gänget, han är också död. Sportfånarna, de gick ut och letade efter en frisbee och kom inte tillbaka, om man säger så. Och sen ska vi se här. Den mystiska gubben som varnade dem om skogen. Jag bara antar att det finns en sån. Ja, precis. Han hittade dem nyss här. Är död, såklart. All right, så då saknas den komiska hjälten, hjältinnan, den svåra tjejen med diffusa synska krafter och jag, eller? Ja, men det stämmer. Mm. Men vilken kategori hamnar jag i förresten? Alltså, du är ju då enstöringen som går ut på egen hand då, eller hur? Ja, såklart, så dum jag är. Ja, men du stack ju för tidigt så nu är du ju liksom inte riktigt en del av det här. Jag är himla ledsen alltså. Men du, om du vill göra din entré igen så kan jag kan vara räddare den här gången. Nej, jag vet inte, det skulle ju bara kännas konstigt liksom. Ja, just det. Du, en fråga bara. Ja. Kommer någon att överleva? Typ hjälten och hjältinnan, eller så? Ja, bra fråga. Jag tänkte det först. Men vi ska nog satsa på en uppföljare, tror jag. Så att då måste ni egentligen dö allihopa. För att nästa gäng ska kunna hitta er då, liksom. Jaha, men då så. Då kan du ju bara ta och mörda mig nu. Så kan vi bara låtsas att allting gick enligt planen. Ja, just det. Du, det är fan sant. Skulle det vara okej med dig också, eller? Alltså, jag bryr mig inte. Jag kommer ju vara död, liksom. Kommer knappast behöva sitta igenom någon kass uppföljare då, liksom. Ja, just det. Just. Det är fan sant. Det är, ja, just det. Så kommer det ju vara. Men du, kan jag bara få kissa först? Ja, ja, det tillhör ju inte riktigt vanligheterna, men vi har ju brutit mot så många regler nu, så vad fan, kör på, liksom. Åh, tack som fan. Nu kan du kanske inte titta på mig ett litet tag. Åh, ja, sorry. Ja. Titta uppåt istället.
Klar? Men då kör vi då helt enkelt. Absolut. Så bara stå still. Liksom. 1, 2...